Nu på fredagsmorgonen så besökte Miljöpartiets språkrör Isabella Lövin P1 Morgon i Sveriges Radio. Där vill hon inte utesluta att Annie Lööf kan kliva över till det rödgröna blocket och bli statsminister. Om man har prövat olika varianter i flera talmansrundor så utesluter jag inte det, säger Isabella Lövin i programmet.